Okej, nu ska vi då alltså med hjälp av en vattenflaska kolla aggregatstabiliteten då i de här aggregaten. Och det gör man då med hjälp av vattenflaskan. Man tar några stycken aggregat som är 3-5 mm tjocka och sätter dem i vattenflaskan. Och sen väntar man en minut. Efter en minut så skakar man flaskan lite och så väntar man ytterligare en minut. Okej. Sen efter 2 minuter så kan man se då hur ser aggregaten ut i de här flaskorna. Att har de löst upp sig eller ser man tydligt ändå att, liksom att aggregaten är kvar och hur grumligt är vattnet. Här tycker man tydligt kan se att från aggregaten från jorden med dold struktur är mycket grumligare. Det betyder att de har löst upp sig mera, att det är sämre aggregat där jämfört med den jorden med bra markstruktur. Så här är aggregaten fin och hela ännu och vattnet är relativt klart. Så sen kan man poängsätta med det här då att liksom 2 poäng åt god aggregat, alltså mark med bra aggregatstabilitet. Alltså de har inte löst upp sig, så jag skulle säga att det här är absolut en 2 det här. Och det där kanske då en 1 däremellan. Och om jord har dålig aggregatstabilitet så betyder det väldigt känsligt om det kommer sådana här stora nederbördsmängder så slammar marken igen då. Men att om det har bra aggregatstabilitet så håller liksom markstrukturen ändå och vattnet kan dräneras ner i jorden.